18.30 och jag förklarar kommunfullmäktiges sammanträde för öppnat. Vi ska börja med att utse två stycken protokolljusterare för dagens protokoll och jag lämnar ordet fritt och oppositionsrådet Viktor Zachrisson, Socialdemokraterna, föreslår Ingrid Rönnblad, Socialdemokraterna, och gruppledaren för Centerpartiet Kenneth Dahlström föreslår Eva Kempf, Centerpartiet. Kan vi utse dessa? Svar ja. Och protokollet kommer att justeras måndagen den 15 april klockan 08.00 här i kommunhuset. Och vi övergår till upprop och jag lämnar ordet till kommunsekreterare Björn Arias. Varsågod. Tack. Erika Liljeberg. Ja. Viktor Zachrisson. Ja. Sebastian Larsson. Ja. Per-Erik Ingels. Ja. Mikael Kyller. Ja. Ingrid Rönnblad. Ja. Inga Westlund. Ja. Håkan Blomqvist. Ja. Karin Byström. Ja. Jimmy Karlsson. Ja. Sara Shariari. Ja. Arno Magnusson. Ja. Lars Halvarsson. Ja. Karin Andersson. För Mats Aspemo, Roger Åström, ja. Rosmarie Svanborg, ja. Kia Rolands, ja. Kenneth Dahlström, ja. Yvonne Ineteg, ja. Inger Mattsson, ja. Jan-Olof Karlsson, ja. Rune Bröms, ja. Mats Stenmark, ja. Karin Lundström, ja. Lotten Kluck, ja. Elisabeth Ingels, Birgitta Jansson. Ja. Per Wiman. Ja. Eva Fågelström. Ja. Per Spik. Ja. Axel Agnas. Ja. Marcus Kumme. Ja. Anna-Lena Blomqvist. Ja. Roger Arvidsson. Ja. Kerstin Maritz. Ja. Mats Pettersson. Ja. Karin Nyström. Ja. Gunnar Feldin. Eva Kempf, ja. Margareta Jobs, ja. Kent Dahlqvist, ja. PG Gregard, ja. Mats Erkers, ja. Eva Berglund, ja. Lina Rut, ja. Siv Mattes Hjärtner, ja. För Marie Johansson Grop, Hans-Olof Bogren, ja. För Ulrika Granberg, Inga-Lill Öhman, ja. Mats Fågelström. Har vi fler ersättare som inte är tjänstgörande? Om ni kan räcka upp en hand. Kerstin Englund, Centerpartiet. Säg gärna partibeteckning också. Kristina Holsten, Centern. Kristina Holsten, Centern. Liv Lunda Andersson, Socialdemokraterna. Andreas Rut, Sverigedemokraterna. Eva-Karin Sandberg, Sverigedemokraterna. Mats Backlund, Centern. Där är vi fler. Per Florén, Liberalerna. Anders Björklund, Centern. Thomas Bergsten, Centern. Mats Blomqvist, Bygdepartiet. Erik Varghans, Socialdemokraterna. Där. Ja, 49. Ja, och då fastställer vi tjänstgöringslistan idag till 49 tjänstgörande ledamöter. Och vi ska fastställa dagordningen också. Och till det utsända förslaget till dagordning så har vi ett tillkommande ärende och det är en motion som ska upptas för behandling. Det är ett nytt ärende 7. Och jag frågar om vi kan fastställa dagordningen med det tillägget. Ja. Och därmed har vi klarat av den inledande formalian och går in på ärendelistan. Och ärende 2 som rör tilläggsanslag på investeringsbudget 2019 för förskjutning av 2018 års investeringsprojekt.
Jag lämnar ordet till kommundirektör Göran Wigert. Varsågod. Ja, jättekort. Här är det då ett ärende där man tar beslut om att flytta över pengar från 2018 års budget till 2019. Och det gäller projekt som har påbörjats men inte avslutat. Eller överhuvudtaget inte påbörjats, men det projektet kommer dras igång under 2019. Då. Och det handlar om totalt sett 49 882 000 kronor. Och förslaget till beslut är att bevilja 49 882 000 kronor i tilläggsanslag avseende förskjutningar av 2018 års investeringsprojekt till 2019. Ordet är fritt. Ingen som begär ordet är redo att gå till beslut. Kan vi också besluta i enlighet med förslaget till beslut? Svar ja. Då är vi framme på ärende 3, förändringar i grundskolan, läsåret 2019-2020. Och här har Siv Mattes Hjärtner anmält jäv och ersätts av Erik Varihans, Socialdemokraterna. Och jag lämnar ordet till kommunstyrelsens ordförande Ulrika Liljeberg, Centerpartiet. Varsågod. Ordförande, ledamöter, åhörare och media. Jag vill börja med att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Sen vill jag fortsätta med att säga att jag har tagit del av det mesta som har skrivits. Jag hoppas verkligen det. Och mejlats till mig, även fast jag kanske inte har hunnit svara på allt. I så fall vill jag be om ursäkt för att jag inte hunnit svara. Men det har gått igenom och vi har tagit del av det. Skälen till att vi står här idag är ju flera. I november förra året så kom ju den skolutredning som gav flera alternativ för hur vi ska klara de stora utmaningar vi står inför inom grundskolan. Utmaningarna är ju en befintlig och en allt större kommande brist på behöriga lärare. Vi har fler elever med behov av särskilt stöd och fler elever som har behov av elevhälsa. Vi har att förhålla oss till det fria skolvalet och etablering av friskolor och en ökad efterfrågan av övrig välfärd i en värld med begränsad ekonomi. Det har sedan vi fick den här utredningen varit en 5 månader lång process, både internt i partierna, i mitt parti och andra partier, och med olika grupper. Och det kokar ner till det är att en kommun har många roller och uppgifter. Ibland ställs mål och ambitioner mot varandra och svåra avvägningar måste göras och beslut behöver fattas. Ska vi samla upp vilka som begär ordet kanske under tiden? Eller? Ja. Bara så att jag inte står i vägen för någon. Centerpartiet och Alliansen har som mål och arbetar också för att hela Leksand ska leva och växa. Våra nästan 100 byar, alla kommundelar är alla en viktig del av vårt samhälle och alla bidrar och får del av det gemensamma. Det här ställs dock ofta mot andra mål och krav i den kommunala verksamheten och det är då som det uppkommer de här målkonflikterna. Avseende grundskolan i Leksand så har det blivit en mål- och ambitionskonflikt. Från staten så ställs det höga krav på den skolverksamhet som kommunen har i uppgift att bedriva. Det är högst relevanta krav för att ge våra barn den goda utbildning och det stöd som de behöver och förtjänar. Med ökat behov av elevhälsa och fler med behov av särskilda behov, en allmän brist på behöriga lärare och den allt mer osäkra ekonomiska situationen så behöver vi organisera och använda våra gemensamma resurser och kompetenser på bästa sätt. Och det är mot bakgrund av detta och efter en helhetsbedömning av de resurser och förutsättningar vi har. Och när det i dagsläget endast är 21 elever i Djura skola så ser vi i dagsläget ingen möjlighet att fortsätta bedriva en grundskoleverksamhet där från hösten 2019. Vi föreslår därför som en följd av detta att förvaltningen får i uppdrag att i nära dialog med berörda elever och föräldrar hitta bra lösningar på till exempel skolskjutsar i samband med skolstarten i höst. Vi har under närtid genomfört liknande processer vid besluten kring Sjugare skola och Insjöns högstadium och vi har erfarenhet av det här. Vi kommer då efter det här beslutet att till hösten ha 7 grundskolor i kommunens regi och 2 friskolor. De kommunala grundskolorna med F-6-undervisning är Gärde, Insjön, Tällberg, Siljansnäs och Ulvi. Samt de skolorna med F-9-undervisning som är Samuelsdal och Åkerö. För samtliga de här skolorna, som alla har elever med 70 eller 80 eller flera, kvarstår de här utmaningarna som vi
tog upp i början, i olika utsträckning. Därför är det viktigt att politiken och förvaltningen nu tillsammans tar fram en utvecklingsstrategi för grundskolan i Leksand, givet de förutsättningarna som dagens beslut ger. Men nu kan vi då arbeta vidare med andra mål som vi fortfarande har, ambitioner som vi fortfarande har kring en levande landsbygd och framförallt då Djurabygden. Vi ser ju de styrkor som finns i de företag och föreningar som verkar där och den gemenskap och energi som finns. Och kommunen kommer även fortsättningsvis bedriva en förskola i Djura och ta ett ansvar för skolbyggnaden, den nya multisargen och skolaktivitetsgården som finns. Kommunen behöver vidare aktivt se över möjligheterna till ökad bostadsbebyggelse i Djurabygden, både avseende lägenheter och villor, och det kommer tas upp i den kommande översiktsplanen som vi håller på att ta fram. Och Leksandsbostäder bör få i uppdrag att redovisa möjligheten att bygga ytterligare hyreslägenheter i Djura. Den finns och den bör redovisas tydligare. Vi anser att en grupp, att kommunen ska bjuda in till att en grupp ska bildas med representanter från kommunens olika sektorer, politiker, föreningar, församlingar och enskilda för att tillsammans se hur vi kan utveckla och stärka Djurabygden. Vår vision är att vi ska bli 18 000 invånare 2020. Djurabygden är och kommer att vara en del av den här visionen. Så jag yrkar bifall till följande tillägg. Det är att uppdra till förvaltningen att tillsätta en utvecklingsgrupp för Djurabygden med ovan redovisade uppdrag och sammansättning. Samt att arbetet återredovisas till kommunstyrelsen. Tack så mycket, Ulrika. Och då går ordet till Viktor Zachrisson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, ordförande. Först så, det här är ett tufft, det är ett svårt ärende vi är inne i. Och bara så ingen tror det när jag är klar sen, så vill jag bara vara tydlig. Jag tror inte att det är någon av oss 49 beslutsfattare här ikväll som tar lätt på det här. Jag tror inte det är någon som tycker det här är ett glädjande ärende att ta ställning till. Med det sagt så tänkte jag dra hur vi har resonerat i Socialdemokraterna, för vi vill se Djura skola kvar. Vi vill ha en FT3-skola kvar i Djura. Och efter att utredningen kom för ungefär ett år sedan så har vi resonerat fram och tillbaka, och vi har haft inställningen att vi ska bevara småskaligheten. Vi ska bevara den särprägel som våra kommunala skolor har i Leksands kommun. Vi ska kunna erbjuda platser i såväl småskolor som lite större skolor. För det är det som är speciellt med vår skolorganisation. Det är någonting som lockar föräldrar, elever, och det lockar faktiskt lärare också. Och det är en framgångsfaktor i det långa loppet för skolan i Leksands kommun. Men med det förslag vi har från kommunstyrelsen idag så riskerar vi att ta steg bakåt. Vi riskerar att slå sönder den särprägel som vi har i Leksands skolor idag. Så låt oss inte göra det. Låt oss istället visa att politiken i Leksands kommun vill satsa på det småskaliga på riktigt. Låt oss ikväll enas om att de problem som lyfts på de mindre enheterna kan vändas till styrkor. De utmaningar som vi har måste vi lösa, men vi gör det bäst tillsammans. För vi måste någonstans erkänna att skolan fungerar inte optimalt i Leksands kommun idag. Men med det sagt så är det inte något vi kan skylla på de mindre skolorna. En del av problemen beror på det fria skolvalet. Jag lägger ingen värdering i det, men det fria skolvalet gör planeringsförutsättningarna för kommunal skola väldigt svåra. Och tror ni inte mig så kan ni läsa Gabriel Erling i fredagens Falu-Kuriren där han konstaterar samma sak. En annan del och en ganska stor del i problemet för att skolan inte funkar som den ska, det är klåfingriga rikspolitiker som med plakatpolitik inte låter proffsen, det vill säga rektorer och lärare, driva utvecklingen i skolan. Och vi kommunpolitiker har en del i ansvaret också. När vi har misslyckats med att låta lärare och rektorer lokalt driva utvecklingen av våra skolor.
De har helt enkelt inte fått de förutsättningar de behöver. Ikväll har vi chansen att rätta till det senare. Vi kan och har chansen ikväll att besluta om en organisatorisk ram för skolan och sen låta proffsen, lärarna och rektorerna ute lokalt på våra skolenheter fylla organisationen med innehåll för kunskapstörstande barn. Och vi har möjligheten att se möjligheterna före problemen ikväll. Vi får inte ta det som verkar vara den enkla vägen och rätta till saker och ting på kort sikt. Ger vi upp för att vi ser problem som går att övervinna, kommer vi ingenstans. Det går att dra parallellen till sport. Hade Leksands IF bara sett problemen vid jul, då hade de inte satsat mot SHL. Vi måste ha modet att göra det de gjorde. Knyta näven och anstränga oss ännu mer. Avslutningsvis så är det någonting som är positivt med den här processen vi har varit inne i och den här karusellen vi har varit inne i drygt ett år nu. Så är det engagemang som föräldrar, bybor och andra har visat, och det måste vi ta tillvara på. För det är tillsammans vi kan utveckla skolan och tillsammans vi kan utveckla hela kommunen. Och ordförande, med de här orden så vill jag yrka avslag på kommunstyrelsens första och andra punkt. Och i den tredje vill jag sätta punkt efter högstadieutvisningen. Det är alltså samma förslag som vi hade i kommunstyrelsen. Tack. Tack så mycket, Viktor. Och då går ordet till Sebastian Larsson, Moderaterna, och därefter Thomas Bergsten. Tack för det. Ordförande, ledamöter, åhörare och press. Jag vill börja med att yrka bifall till det liggande förslaget. Förändring är det nya normalläget. Det är min fasta övertygelse. Vi lever i en tid då utvecklingen går framåt i en rasande fart. Ofta fortare än vad man själv kanske önskar och tror. Vilket också ställer stora krav på politiken. Både ur ett nationellt perspektiv, såväl som ett globalt, såväl som ett lokalt. Och det är det vi här i fullmäktige är valda att hantera. All den verksamhet vi dagligen levererar i kommunen är viktig. Men jag skulle vilja påstå att skolan är en av de absolut viktigaste. Det är där vi rustar barnen och indirekt allas vår framtid. Skolan måste därför få den uppmärksamhet och de förutsättningar som krävs för att kunna leverera bästa tänkbara resultat. Därför kommer Moderaterna idag att rösta för det liggande förslaget av flera skäl. Framförallt ur ett kvalitetsmässigt, men också ur ett ekonomiskt sådant. Vad gäller kvaliteten så är det vi som huvudmän som är ansvariga för barnens utbildning. En mycket ansvarstyngd uppgift. Dagens och morgondagens skolungdomar kommer inte längre enbart konkurrera över by- och kommungränser, utan kommer konkurrera globalt, då världen hela tiden blir mindre. I den bemärkelsen att vi blir allt mer globaliserade. Därför behöver också Leksands kommun en skolorganisation som är långsiktigt hållbar och bättre möter upp de utmaningar vi står inför. Det handlar till exempel om låg måluppfyllelse i de lägre årskullarna. En omfattande lärandebrist som ser ut att tillta. Elevernas inställning till skolan. En allt mer omfattande psykisk ohälsa. Hög överkapacitet i vår grundskoleorganisation, det vill säga tomma stolar som ibland används. Och vi har stora underskott. Den gemensamma nämnaren för alla de här utmaningarna är att det finns ingen enkel lösning eller quick fix. Det här är problem som kommer kräva långsiktigt arbete, politiska prioriteringar och framtida beslut i syfte att utveckla vårt kommunala skolväsende. Vad gäller den ekonomiska aspekten så kan jag bara konstatera att Leksands kommun, liksom landets övriga 289 kommuner, står inför väldigt stora utmaningar. Eller om vi ska tala klarspråk, vi står inför stora problem. Vi har en konjunktur som planar ut. Vår skattekraft ser inte ut att öka i samma takt som den har gjort. Samtidigt som våra verksamhetskostnader har ökat radikalt. Det här sammantaget ledde förra året till att vi gjorde ett underskott. Det underskottet är någonting som vi kommer behöva återställa. Och det är någonting som inte gör den här saken enklare. Vår
Kommungemensamma intresseorganisation Sveriges kommuner och landsting gör bedömningen att kostnaderna kommer fortsätta att öka i snabbare takt än vad intäkterna gör. Därför behöver kommunsektorn göra åtgärder motsvarande 43 miljarder kronor under bara den här mandatperioden vi befinner oss i just nu. Leksand brukar i de här sammanhangen motsvara ungefär en tusendel av det här. Då pratar vi alltså om någonstans 40-45 miljoner kronor. Ska vi klara det, då kommer vi dels behöva effektivisera, men vi kommer också behöva prioritera. Vilket också kommer kräva obekväma politiska ställningstaganden. En kostnadseffektiv organisation är alltså inte bara nödvändigt, utan det är en direkt förutsättning om vi ska klara av det. Men vårt främsta skäl till vårt besked idag, eller beslut idag, är framförallt kvalitetsmässiga, inte strikt ekonomiska. Men är det någonting som verkligen är negativt för en skolorganisation, då är det en kommun som är ute på ekonomiskt obestånd. Därför blir också ekonomin viktig i sammanhanget, och det är därför jag lyfter upp det. Och det är precis som Viktor sa, det här är ett beslut som ingen av oss 49 tar enkelt på. Det är inget roligt beslut. Och att lägga ner en skola är troligtvis det tuffaste beslut man kan ta som en lokalpolitiker. Men ibland så är de nödvändiga. Och så är det idag. Det är mot bakgrund av det jag sagt nu som vi väljer att rösta för en grundskoleförändring som innebär att Djuraskola inte kommer att bedriva någon grundskoleverksamhet från och med nästa läsår. Vi anser helt enkelt att skolan har ett för litet elevunderlag för att på lång sikt kunna bedriva en god och kvalitativ verksamhet som rustar barnen starka inför framtiden. Och det är något som vi alla här inne är skyldiga om. Med det sagt så vill jag ändå framföra att jag har en stor sympati för den ilska och besvikelse som man kan känna i samband med det här beslutet. Jag hoppas dock att vi kan hitta forum där vi kan vända den här kraften till någonting positivt så att vi gemensamt kan fortsätta utveckla Djura för framtiden. Tack för ordet. Tack Sebastian. Och nästa på talarlistan här, Thomas Bergsten, Centerpartiet, och också ordförande i utskottet Lärande och stöd. Därefter Axel Agnas, Socialdemokraterna. Tack så mycket. Kväll så lägger Alliansen fram ett förslag som gör ont. Det är ett förslag till beslut som skulle få stora konsekvenser. Inte bara för familjerna i Djurabygden som påverkas direkt i sin vardag, utan även för bygden som helhet på både kort och lång sikt. Det är ett oerhört svårt beslut. Men det är även ett beslut som innebär ett ställningstagande från Alliansen. Att vi nu kan sätta punkt för en period av utredningar, förslag och diskussioner som har handlat om var kommunen ska, eller kanske snarare om var kommunen inte ska bedriva grundskoleundervisning. De här diskussionerna har inte bara krävt stora arbetsinsatser från grundskoleorganisationen och skapat oro hos hela bygder, utan även lamslagit en stor del av pågående nödvändigt utvecklingsarbete. Att vi avvaktar beslut i grundskolefrågan har blivit ett alltför vanligt förekommande uttryck. Nu kan vi fokusera på hur arbetet i grundskolan ska bedrivas. Det här innebär att vi kan fokusera på att säkerställa att alla barn i kommunen får det stöd de behöver och har rätt till för att nå sina mål. Oavsett om målet är godkända betyg eller om det är högsta betyg i alla ämnen. Det innebär att vi kan intensifiera arbetet med att utveckla nyttjandet av våra begränsade mänskliga resurser i skolan. Så att alla som behöver det får särskilt stöd. Alla får tillgång till en välfungerande elevhälsa. Och att rätt person utför rätt arbetsuppgift. Jag ser fram emot att se hela vår otroligt kompetenta och engagerade grundskoleorganisation få utrymme att lägga ännu mer av sin energi på att kontinuerligt bemöta de utmaningar som finns i skolan med en vilja till kreativitet och utveckling. Jag ser fram emot att få leda ett arbete som säkerställer att alla våra kvarvarande skolor bibehåller sina utmärkta förutsättningar och att de nu ges en stabilitet och möjlighet att arbeta långsiktigt. Tack. Tack så mycket Thomas, och då går ordet till Axel Agnas, Socialdemokraterna, därefter Jimmy Karlsson, Bygdepartiet. Tack för ordet. Jag kommer från Leksboda. Min fru kommer från Sätra. Vi har flyttat hem till Leksand efter att ha bott länge ute i de stora städerna, både i Sverige och i resten av världen. Varför tror ni vi flyttar hem?
Jo, vi flyttade till Bodlindor och köpte en jordbruksfastighet. För vi har längtat hem ända sedan vi flyttade. Sjugare skola, den får vi då aldrig tillbaka. Det vi har att konkurrera med här i Leksand, det är vår byidyll. Att lägga ner fungerande infrastruktur, bara för att det är få elever nu, det kan komma att kosta oss, ska ni veta. Att lägga ner skolor är landsbygdsfientligt, och jag önskar att alla här tänker efter vilken sida vi står på. Pengar går att få in. Precis, har man dålig ekonomi, då kan man se till att få in mer pengar. Precis som att man kan spara ner pengar. Jag yrkar på samma förslag som Viktor. Här ska inte läggas ner några skolor. Tack. Tack. Jimmy Karlsson, Bygdepartiet, och därefter Mikael Kyller, Kristdemokraterna. Ordförande, ledamöter, presidium, åhörare och media. Bygdepartiet ställer sig bakom den vision som kommunledningen och den politiska ledningen har när det gäller Leksands framtid. Vi ska växa. Det är viktigt att växa. Det är viktigt att vi får ett ökat skatteunderlag så att vi kan utveckla bygden. Så det är ingen tvekan om vad vi står när det gäller visionen. Den delar vi. Men det finns ju lite olika vägar att nå det målet. När det gäller kommunledningen och den politiska ledningen så handlar det om ett förtätat centrum. Och en centralisering av fritidsaktiviteter och skola. Och det tycker vi är fel väg att gå. Bygdepartiet har sedan det startades för 8 år sedan hela tiden kämpat för att utveckla byarna. Och vi vill att man sprider investeringarna och satsar ut i byarna. Bygger i byarna så att det skapas förutsättningar för de här byskolorna. Det är ganska fantastiskt att man egentligen ändå förstår i kommunledning och i politisk ledning att den här tanken, eller rättare sagt den kultur vi har, den är värd någonting att visa upp, eftersom man står och skryter om sina 90-plus byar ute vid riksvägen på stortavlan. Men att sedan inte göra någonting åt, att inte lägga ner någon möda på att utveckla byarna. Tanken är rätt, men vi ser inga tecken på handling. För ganska exakt 1 år sedan så var det ett möte i Gärdeskola. Det var brukarrådet där som ville ha svar på frågor ifrån förvaltningen som hade ställt ett antal förslag till den framtida skolan. Och där var också kommunstyrelsens ordförande Ulrika Liljeberg närvarande. Det var ett ganska så virrigt möte som inte kom till någon större klarhet. Och föräldrar och barn ville gärna ha ett besked om Gärdeskolans framtid. Det skulle komma ett sånt besked lite längre fram, utlovades då, närmare påsk. Det var några veckor kvar till påsken. Sen någon dag senare, då var det en gigantisk manifestation på Noret. Med jättemånga föräldrar och barn som deltog. Det gjorde vi också i Bygdepartiet, som handlade om att bevara byskolorna. Och då gick det ganska fort att få det här beskedet. För då meddelade alliansen att byskolorna skulle vara kvar och att de skulle utvecklas. Det var ett löfte som fortfarande stod starkt inför valrörelsen. Då upprepades det. Nu kan vi bara konstatera att efter valet så har man ändrat sig. Nu har ju kommunstyrelsen lagt ett förslag till oss, 49 ledamöter, att vi ska inte ha kvar den här skolan. Och nu är det upp till var och en att, så att säga, visa vad vi står i den frågan. Bygdepartiet yrkar avslag till kommunstyrelsens förslag, men bifall till Viktor och Socialdemokraternas förslag. Tack för ordet. Tack så mycket, Jimmy. Och då går ordet till Mikael Kyller, KD, och därefter Eva Fogelström, Centerpartiet. Ordförande, presidium, ledamöter, övriga åhörare, särskilt ett antal föräldrar och bybor och barn och elever från Djura, som jag också riktar mig till nu.
Det har sagts väldigt mycket klokt här ifrån den här talarstolen ikväll. Kristdemokraterna har som parti och jag har som enskild ledamot varit väldigt, väldigt tydlig dels under hela valrörelsen men även efteråt. Vi har varit väldigt tydliga med att vi var ett ansvarstagande parti. Det här ansvaret, det gäller helheten kan vi säga i första hand. Det är nummer ett. Och när vi pratar om det så pratar vi ändå den kommunala ekonomin. Utan en budget i balans så kommer vi som kommun inte att kunna bedriva någon kommunal verksamhet överhuvudtaget. Som nummer två så ligger hos oss ett antal prioriteringar. Och de torde vara kända vid det här laget. Det är skola, det är vård och det är omsorg. En kommuns kärnuppgifter. För oss så är det allra viktigaste att vi säkerställer att precis alla skolbarn får en högkvalitativ och likvärdig undervisning. Och att vi förmår skapa en skola där våra lärare trivs, utvecklas och vill stanna. Även om jag börjar prata om ekonomi så är det i det här fallet inte det största skälet till beslutet som vi är med och fattar här ikväll om Djura skola. Det är inte ekonomiskt. Det handlar om en likvärdig utbildning. Det handlar om utbildning med hög kvalitet. Det handlar om elevhälsovård. Och det handlar om att attrahera lärare på olika sätt. Vi kristdemokrater kan heller faktiskt inte blunda för professionen som under flera år har larmat. Vi har flera utredningar som visar hur det har fungerat eller inte fungerat. Vi har också kämpat och tillfört resurser under flera år när det gäller Djura skola. Men, den största fasan för mig som ansvarig politiker eller förälder till tre eller människa eller medborgare i Leksands kommun, det är att vi inte har gjort allt för att just alla skolbarn ska ha med sig de verktyg och kunskaper som krävs i ett allt mer globalt och kunskapsintensivt samhälle. Som elev, och det var ju extra roligt att det faktiskt sitter barn och elever här och lyssnar. Som elev är du i skolan för att få vissa färdigheter för resten av ditt liv. Det är mycket, mycket viktiga år. Skolan ska erbjuda dig som elev en utbildning som håller högsta kvalitet. Som är likvärdig. Och som utifrån dina helt unika förutsättningar rustar dig att bli den allra, allra bästa versionen av dig själv. Klarar Leksands kommun de här högt ställda kraven för Djura skola nu och i framtiden? Vår uppfattning utifrån det vi har tagit till oss, och det är mycket. Och jag säger som Ulrika, vi har läst och tagit till oss, vi har inte haft en chans att svara på allt. Men vår uppfattning utifrån allt det samlade material som vi ändå har tagit till oss, det är att tyvärr så räcker inte det till. Jag kan väl tillägga att det i min relativt korta tid som politiker hittills är det absolut särklassigt det svåraste beslutet jag har varit med att fatta. Jag är som Vikt, eller som Sebastian också var inne på, däremot väldigt, väldigt orolig för vad framtiden bär med sig. Vi har en ekonomisk situation som vi behöver komma till rätta med. Och jag ser att den är väldigt, väldigt allvarlig. Vi kommer att tvingas fatta fler och väldigt, väldigt svåra beslut inom olika områden framöver, de närmaste åren. Det är alltså, slutligen så är det alltså med precis
allt annat än lättsinne som jag och vi kristdemokrater här och nu yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Vi yrkar också bifall till det förslag till beslut som Ulrika tog upp. Att uppdra till förvaltningen att tillsätta en utvecklingsgrupp för Djurabygden med ovan redovisade uppdrag och sammansättning samt att arbetet återredovisas till kommunstyrelsen. Tack ska ni ha. Tack så mycket Mikael. Och nästa talare är Eva Fogelström, Centerpartiet. Därefter Lotten Kluck, Liberalerna. Ja, presidium, ledamöter, åhörare i media. Efter mycket diskuterande och genomläsning av underlag, lyssnande och många frågor ställda så har mitt beslut underhand mognat fram. I nuläget är det optimala att samla de pedagogiska resurserna på färre enheter så att de kommer fler barn till del. Rätt pedagoger är en av våra stora utmaningar, liksom i hela Sverige, där vi behöver arbeta med kreativa, kvalitativa lösningar framöver. Jag yrkar därför bifall till kommunstyrelsens förslag och Centerpartiets tilläggsyrkande som är en riktig och viktig väg framåt. Tack. Tack så mycket Eva. Lotten Kluck, Liberalerna, varsågod. Och därefter Karin Andersson, Centerpartiet. Ordförande presider, ledamöter och åhörare. Inom politiken så finns det lätta beslut och svåra beslut. Och som ni förstår så tillhör de det här beslutet de svåra. Något som jag förstår i just den här frågan, det är att vi har en väl fungerande kanaler för lokal demokrati. De som har haft åsikter och som vill att dela och framföra dem har haft möjlighet att nå oss som ska ta beslut i frågan. Även om vi inom Liberalerna inte har kunnat delta eller svara på alla mejl och alla inbjudningar som har kommit, så har vi nog läst och försökt ta del av det så mycket som det går. I svåra frågor så kommer det alltid att vara å ena sidan och andra sidan. Och jag skulle kunna säga att i den här frågan så har vi säkert 1000 sidor. Och det är just vid sådana tillfällen som man måste ta tillbaka och tänka på vad är själva grundfrågan? Utbildning. Det är det vi pratar om. Och nu när vi ska ta beslut så är det just utbildning vi pratar om. Och mitt uppdrag som kommunfullmäktigeledamot är att ge förutsättningar för likvärdig utbildning. Därför bifaller jag kommunstyrelsens förslag med det tilläggsyrkande som Ulrika presenterade tidigare. Tack. Tack så mycket Lotten. Då är det Karin Andersson, Centerpartiet. Därefter Anna-Lena Blomqvist, Sverigedemokraterna. Så. Ordförande, ledamöter och åhörare. Grundskolan är en viktig start i livet för våra barn. Skolan ska vara en trygg miljö där man lär sig läsa, där man lär sig skriva och där man lär sig räkna. Det är den här nyfikenheten hos alla barn som vi ska ta tillvara. Jag vill ha en skola som ger det bästa för var och en. Där varje elev blir mött där de står. De barn som behöver särskilt stöd ska få det. Och samtidigt de här barnen som behöver den här utmaningen ska också få det för att utvecklas. Inget barn ska lämnas efter, för målet är att alla ska lämna grundskolan med godkända resultat. Allt annat är ett misslyckande. Elever har rätt till behöriga lärare som lotsar dem framåt i kunskapsutvecklingen. Och elever har rätt till en elevhälsa och varje elev har rätt till ett stöd som de behöver. Jag vill ha en mångfald av skolor och jag värnar det fria skolvalet. Jag tror att det är du som förälder som vet vad behovet är för dina barn. Därför ska vi ha skolor som har en utbildning med hög kvalitet. Med en mångfald av skolor behöver den kommunala skolan vara konkurrenskraftig. Vi ska lära oss av de föräldrar som väljer andra skolor för sina barn. Och vi behöver fortsätta utveckla vår skola. Det tjänar vi alla på. Men politik handlar också om att prioritera och fördela våra gemensamma resurser på ett bra sätt. Och vad som är ett bra sätt, det tror jag vi alla har olika uppfattningar om. Det är inte roligt att stå här idag och prata för att vi ska lägga ner en skola i Leksands kommun.
Ingen ska tro någonting annat. Jag har full respekt för den debatt som har varit och är. Och det fantastiska engagemang som finns kring våra byskolor i Leksands kommun. Att lägga ner en skola väcker känslor och frågor som skär i mitt gröna centerhjärta. Speciellt när man vet hur viktig en skola är för en by. Därför behöver vi, som har sagts tidigare, även ta tillvara på det engagemang som finns i Djurabygden och fortsätta utveckla hela vår kommun. Leksand är unik med våra byar. Och låt mig vara tydlig. Byarna ska inte avvecklas. Byarna ska utvecklas. Samtidigt så sätter vi nu också ner foten. Det innebär att det är arbetsro i skolan. Den skolorganisation som finns nu efter detta beslut är den som ska vara i Leksands kommun. För mig är det viktigt att bottna med fokus på att ingen elev ska lämnas efter. Där varje elev ska få det stöd den behöver. Så landar jag i att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut och tilläggsyrkandet från Centerpartiet. Tack Karin. Då går ordet till Anna-Lena Blomqvist, Sverigedemokraterna. Därefter Ingrid Rönnblad, Socialdemokraterna. Ordförande, presidieledamöter, åhörare, våra små elever som är här hos oss idag framförallt, press. Leksands kommun vill att vi ska vara en kommun där folk vill bo, där vi vill starta företag och där det ska finnas en bra skola. Och detta tror jag att vi alla här i plenisalen idag håller med om, att det är just det vi alla vill ha. Målet vi har i Leksands kommun är att vi ska bli 18 000 invånare 2025. Men om vi överhuvudtaget ska lyckas locka hit de invånarna så kan vi inte rusa på i den riktningen vi just nu är på väg. Där det prioriteras bygge av idrottshallar, renovering av torg och ombyggnationer av genomfart. Något som borde ligga längre ner på prioriteringslistan. Då vi istället borde prioritera investeringar där vi dras med stora underskott. Främst inom lärande och stöd och äldrevården. I december 2018 på fullmäktige röstade Alliansen igenom en höjning av arbordet för utskottsordförande, oppositionsråd och kommunalråd. Ett av argumenten som fastnade i mitt huvud under denna debatt, det var att arvodeshöjningen var ett måste för att satsa för att komma ur en kris och få rätsida på ekonomin. Men är det inte då dags att vi nu satsar på våra barn? Våra barn som verkligen är våran framtid. Det är de som ska ta hand om oss alla här inne som sitter i framtiden när vi behöver hjälp. Ska vi inte ge dem det bästa av alla förutsättningar som finns? Är det inte där vi måste satsa för att komma ur den ekonomiska trenden, den negativa ekonomiska trenden som vi idag har i Leksands kommun? Leksand ska vara en levande landsbygd där barn ska kunna gå i skola där de bor. Familjer ska kunna ha en fungerande vardag. Såväl i Leksands Noret som i kringliggande byar. Det finns ett stort värde i att bevara mindre skolenheter. Och då menar jag de byskolor som vi idag är så tacksamma att vi har kvar i Leksand. För att få en fungerande samhälle i stort så krävs att skolan lyckas med sin uppgift. Och av den orsaken är det viktigt att låta grundskolan bygga på småskalighet och att bevaras. Om vi ska bli 18 000 invånare måste vi ha en kommun där vardagen ska fungera med kommunikation, arbete och skola. Om vi försvårar dessa möjligheter genom att centralisera i allt för hög grad på byskolornas bekostnad kommer vi istället att skapa stora resvägar för de som bor i utkanten av kommunen. Och det är just på dessa platser som många väljer att vilja bosätta sig idag. De befolkningsökningar som vi förväntar oss ska ske de närmaste 6 åren. De kommer inte enbart att vilja bosätta sig i centrala Leksand. Vi i Sverigedemokraterna förstår att vi måste spara och att vi måste se över vår skola. För vi måste förändra skolan utan att förstöra vår framtid. Byskolorna är hjärta i våran kommun. Och det är just det som skapar vår framtid. Och jag tror att det är just våra byskolor som kommer att vara det som gör att familjer väljer att flytta hit. Vi anser inte att någon av byskolorna ska läggas ner. Men vi tror att skolorna i centrala Leksand måste ses över. Och anser att de två högstadierna vi idag har bör slås samman. Till ett enat högstadium för att skapa ett högstadium med högre lärarkompetens. Och med de bästa förutsättningarna för att ge våra barn den bästa grunden de kan för att gå vidare i vuxenlivet. Och behålla kommunens kompetens.
Men hur blir det nu om vi tar bort hjärtat i vår kommun? Våra byskolor. Det som skapar vår framtid. Kommer vi då att vara en kommun där folk vill bo? Där de vill starta företag och där det finns bra skolor? Nej, vi tror inte det. Sverigedemokraterna yrkar på avslag på förslaget för nedläggning i Djura skola. Och vi yrkar bifall till Socialdemokraternas förslag. Tack. Tack så mycket, Anna-Lena. Och då går ordet till Ingrid Rönnblad, Socialdemokraterna. Därefter Yvonne Inetege, Vänsterpartiet. Presidie, ledamöter, åhörare, press. Jag yrkar bifall till Socialdemokraternas förslag. Och jag ställer mig frågande. Detta stora bekymmer, ekonomiska bekymmer som Leksands kommun står inför. Vi ser att det var ett underskott förra året. Och vi ser att prognosen för året inte heller ser så där alldeles lyckosamt ut. Men hur, vad är det som gör att lägga ner Djura skola löser ju inte detta problem? Ena stunden så säger ni att det är inte det ekonomiska. Men nästa stund så är det det ekonomiska. Ena stunden då är det elevhälsan. Vad är det för problem med elevhälsan på Djura skola? Jag vet inte. Jag har inte hört. Sen är det kvaliteten i skolan. Djura skola är en F-3 skola. Och vad jag har förstått, så det som det var någon nu som var uppe och pratade om att det har varit bekymmer med kvaliteten, eller med ja, hur det har gått för våra elever. Det har ju inte hjälpt de här årskullarna. Det är väl ingen dålig kvalitet på den F-3-skolan som är i Djura. Jag har inte förstått det. Men ni får det liksom ifrån. Och att ni har inte kunnat svara riktigt på varför ska ni ta detta beslutet nu? Vi vet ju att det kommer att vara mycket mer saker vi måste diskutera som rör skolan i Leksands kommun. Och varför då idag ta detta beslutet att lägga ner en skola? Det går ju att vänta. Det går ju att se. Ni har ju här ett förslag från Centerpartiet att uppdra till förvaltningen att tillsätta en utvecklingsgrupp. Ja, men gör det. Jag yrkar bifall till det förslaget. Tillsätt en utvecklingsgrupp som kan jobba med de här frågorna i Djura. Tillsammans med Djuraborna så kanske det kommer att vara mer barn i skolan om några år. Man börjar väl i den änden om man ska göra någonting. Man lägger väl inte ner och sen hur man ska kunna få igång någonting. Det är ju helt galet. Det här är ju bara någonting. Ni börjar i fel ände. Eller så är det här som ni kommer med nu. När ni vet att det här är lite besvärligt. Så kommer ni med det. Och det tycker jag är oförskämt mot de som bor nere i Djura. Det tycker jag det är. Sen har jag en annan. Är det någon som har hört? Vad säger eleverna som går i Djura? Ja, jag hörde de pratade här på den här manifestationen. De känner sig trygga. Det är toppen. De säger att de har en bra skola. Topp på det. De säger att de har bra lärare. Topp på det. Och vad jag har förstått så är de behöriga också. Topp på det. De har en bra skolgård. De har bra mat. Topp på det. Det är ju 5 poäng. Va? Men vad säger föräldrarna då? Vad säger föräldrarna? Det här med valfriheten. De har ju valt Djura skola. Eller hur? De vill ju att skolan ska vara kvar.
Och vad jag har läst av vad dessa föräldrar har skrivit i olika skrivelser som har skickats till oss, så är de fullt kompetenta att bedöma huruvida deras barn har det bra eller inte i skolan. Det är jag helt övertygad om. Lyssna på dem. Sen vet jag att det finns de som säger att ja, men det är så oroligt det här. Vi vet inte, ska det läggas ner? Ska det vara kvar? Ska det läggas ner? Och det vet jag. Att leva med en oro, det är inte nyttigt. Det är inte nyttigt. Men jag tror i alla fall att föräldrarna och eleverna, jag tror att de kanske kan leva med den oron. Om ni bestämmer att skolan får vara kvar några år till. För den kostar inte mer än vad Leksands IF. Vi fick ju de pengarna. Vi fick de pengarna i fredags kväll. De spelade hem det. De la inte ner sig. Nej, de tog hem 2,5 miljon till Leksands kommun. Där har vi ju Djura skola. Det är ju kanon, tycker jag. Och nu vänder jag mig direkt till er i Centerpartiet. För jag vet att ni, många utav er, tycker precis likadant. Precis likadant. Och då undrar jag, vad är det för prestige att känna att ni tror att ni kanske är handlingskraftiga nu? Jag ber er verkligen tänka efter. Verkligen tänka efter hur ni röstar nu när det går till votering. För votering blir det. Hur ni kommer att rösta. Och är det så att ni, om ni nu skulle rösta på vårat förslag, Socialdemokraternas förslag, så är det ju bara att ta upp frågan en gång till om ett tag. Men lägger ni ner skolan, då är den borta. Tack. Jag yrkar bifall till Socialdemokraterna. Ja, tack så mycket, Ingrid. Och därefter har vi nu Yvonne Inneteg, Vänsterpartiet. Varsågod, Yvonne. Därefter är talarlistan tom. Så är någon mer som yrkar ordet nu, så får ni, eller begär ordet nu, så får ni vifta lite grann. Ordförande, ledamöter, åhörare och media. Jag tänkte ge en liten bild av, jag har sett att i lärande och stöd sedan hösten 2014. Under de här åren har vi haft möten, många möten. Tagit del av elevers resultat och konstaterat att de borde ha varit bättre utifrån våra socioekonomiska förutsättningar i kommunen. Vi har även gång på gång informerats om att budgetprognoser har överskridits. Vi har tagit del av annan information från enkäter, från elever, från personal. Man har efterfrågat tydligare ledning. Man har efterfrågat budgetarbete som de har kunnat ta del av. Alla de här delarna, varje gång som man har fått information, ska jag säga, har det konstaterats att ja, det här var inte så bra. Sen har man avslutat det med ett: vi har tagit del av informationen och lägger den till handlingarna. Som representant för och ansvarig gentemot Vänsterpartiets väljare har jag gång på gång lagt fram förslag till åtgärder eller försökt initiera till diskussion om hur vi kan komma till rätta med de orosmoment som delgetts oss. Jag har då bemötts med svaret: nej, det behövs inte. Det hör inte hemma här. Jag känner mig oerhört upprörd efter de här åren. Vid det här laget är det en avsaknad av ansvarstagande som pågått från politiker under de här åren. När problemen har hopat sig tar man till storsläggan och skjuter över ansvaret på elever, personal och föräldrar. Man, och då menar jag i första hand den styrande alliansen. Ni säger, ni kostar för mycket. Ni får ta ansvar för vårt bristande ansvarstagande. Jag och mina partikamrater i Vänsterpartiet är helt eniga om att det inte är värdigt Leksands kommun att stänga Djura skola
under de här förutsättningarna. Är ni i den borgerliga alliansen helt eniga om motsatsen? Vi yrkar bifall till Viktors förslag. Tack. Tack så mycket, Yvonne. Och då går ordet till Ulrika Liljeberg, Centerpartiet. Ordförande, ledamöter, åhörare och press. Jag tänkte bemöta några av de sakerna som har tagits upp. Dels det här med landsbygdsutveckling. I vår kommun så är det i stort sett samma som kommunutveckling. Jag har ju förmånen att vara med i Sveriges kommuner och landsting. Och där så är ju vi Sveriges mediankommun. Alltså det betyder att så som det är i Sverige så är det i stora delar av Sverige. Och vi är klassad som en landsbygdskommun. Vi har jobbat med fiberutbyggnad som har nått byar. Jag har varit i Skeberg och sett hur man både har fått fiber och vädersäkrat elnätet och fått en förbättrad nivå. Vi har gång- och cykelvägar som vi har byggt ut senaste tiden på ett sätt som inte vi har gjort förut. Vi jobbar med VA-byggnationer som gör att vi kan bygga i områden där de enskilda avloppen säger stopp. Är det här med beröring på Djura skola? Nej, kanske inte direkt, men det har beröring på den dialog och diskussion som har varit just om landsutveckling. Vi har också satsningar, om du pratar fritidsanläggningar i Granberget och skidspår i Siljansnäs, och vi har fortfarande på många ställen fritidsanläggningar. Om vi då kommer till det här med byskolor, det som Anna-Lena tog upp här. Vi vet ju att det har funnits alternativ med 4 byskolor som har sagts att vi kan då från en profession som lyfts fram som vi ska lyssna på. Så har man sagt att det här är 4 skolor. Det är Djura, Ulvi, Gärde, Tällberg. Och där säger vi att de byskolorna i Ulvi, Gärde och Tällberg, de ska vara kvar. Men vi ser att det är en skillnad på de här i elevantal och möjligheterna att organisera med de kompetenser och resurser vi har på ett annat sätt när det är 70-80 elever i skolorna än i Djura. Är det ett lätt beslut? Nej, det är det inte. Vi pratar om ekonomi. Det saknas ungefär 30 miljoner kommande år i vår budget för att vi ska ha den med det överskott som behöver för att vi ska kunna fortsätta utveckla. Vi kommer inte hitta 30 miljoner i ett beslut. Vi kommer inte hitta ett beslut med 15 miljoner säkert. Vi kommer hitta väldigt många 1- och 2 miljoners beslut. Hade det varit lättare med ett stort beslut? Ja, det hade det säkert. Men det är inte så det är. Utan våra resurser, vi behöver vända på de stenar vi har och ta det här steg för steg. Och jag kan säga det att vi kommer få återkomma i många beslut där vi jobbar smartare, effektivare och så. Jag har även full förståelse för att vårt tilläggsyrkande, att tajmingen inte känns det bra, att det kan upplevas som kommer ni med det här nu. Så är det ju. Men vi känner ändå att vi ville lägga det här ikväll. För att det är ändå så att bygden är mer än skolan. Och Axel, jag vet att det inte var alls det du menade med ditt inlägg. Men det är ändå så att ni flyttade tillbaks. Även fast vi då Sjuga skola inte hade. Och mig veteligen så är det, nu ska jag inte använda dem heller. Men så är det nu i Sjuga skola, så flyttar det nu in en barnfamilj där. Och startar verksamhet. Så att jag tror att vi måste se att landsbygdsutveckling är mer komplext än så här. Och jag tror på den kraft som ändå finns i kommunen. Och som vi gemensamt, om vi använder de resurser vi har, används på bästa sätt. Så kommer vi att gå framåt och nå vår vision om Leksand. Tack så mycket, och talarlistan är tom. Inga Westlund, Vänsterpartiet, varsågod. Presidium, ledamöter, åhörare. Ja, nu har många sagt många saker. Det här hela Leksand ska leva. Fritt skolval. Tydligen inte för Djura. Södra landsdelen i Leksand, det är ju längst ut så har vi Djura mot Borlängehållet. Jag är lärare, jag är förälder, jag är farmor och mormor.
Vi har provat på flera olika skolor. Mina barnbarn går på en mindre skola, dock inte Djura. Men jag tror att tryggheten när man är liten är så oerhört viktig. Närheten till hemmet, till sina kamrater, påverkar ganska mycket hur man sen utvecklas som ungdom. Jag har jobbat i allt från första klass till trean på gymnasiet, och jag ser att det här är en röd tråd som går genom hela ditt skolliv. Och demokrati, det är ju för oss i Vänsterpartiet när politiker lyssnar på sina väljare. Och här har ju verkligen engagemanget från Djuras borna och elever på Djuras skola varit väldigt stort. Och en sånt här engagemang ska man ta vara på. Det är ju med sånt här som saker växer. Jag tycker att det känns konstigt att vi inte ska unna Djura skola chansen att få växa. Att det är 21 barn i år nu, det är ju ingenting som säger att om man satsar på Djura skola så kommer det att bli fler barn där. Det är en fin skola, fina byggnader, bra lärare, och som vi har hört av eleverna att de trivs väldigt bra. Kvalitet. Vi pratar om kvalitet. Vad är kvalitet? Det finns många aspekter på kvalitet. Jo, det är ju när barnen är trygga. Och när barn är trygga och känner att de växer, så kommer kunskaperna. Jag är helt säker. Och att alliansens förslag nu då att satsa på Djurabygden kändes ju väldigt konstigt. Det skulle ju ha tagits upp mycket tidigare. Det känns som ett slag i ansiktet på de människor som verkligen engagerar sig. Så jag tycker att vi ska ge Djura skola en rejäl chans att växa. Det är de värda. Jag yrkar också bifall till Socialdemokraternas beslut. Ja, och ingen ytterligare på talarlistan. Är vi därmed redo att gå till beslut? Svar ja. Då ska jag läsa upp kommunstyrelsens förslag till beslut. Och det lyder som så att vi har punkt 1. Avsluta undervisningsverksamheten i Djura skola från och med höstterminen 2019. Punkt 2. Uppdra till avdelningen grundskola att ha en förstärkt dialog gällande frågor kring verkställandet med de elever och vårdnadshavare som omfattas av detta beslut. Punkt 3. Uppdra till förvaltningen att analysera och presentera lämpliga sätt att organisera högstadieundervisningen med de förutsättningar som beslutet ovan medger. Och vi har också till det ett tilläggsyrkande som lyder: att uppdra till förvaltningen att tillsätta en utvecklingsgrupp för Djurabygden med ovan redovisade uppdrag och sammansättning, samt att arbetet åter redovisas till kommunstyrelsen. Det var tilläggsyrkandet. Det var de förslag som fanns här, och då ska jag ta och sammanfatta vilka yrkanden som har lagts under debatten. Och bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut har yrkats av Ulrika Liljeberg, Centerpartiet, Sebastian Larsson, Moderaterna, Mikael Kyller, Kristdemokraterna, Eva Fogelström, Centerpartiet, Lotten Kluck, Liberalerna, och Karin Andersson, Centerpartiet. Sen har vi ett yrkande från Socialdemokraterna som är avslag på punkt 1 och punkt 2 i kommunstyrelsens förslag till beslut och bifall till punkt 3 i kommunstyrelsens förslag till beslut med förändringen då att det är punkt efter högstadieundervisningen. Och det har yrkats av Viktor Zachrisson, Socialdemokraterna, Axel Agnas, Socialdemokraterna, Ingrid Rönnblad, Socialdemokraterna, Jimmy Karlsson, Bygdepartiet, och Anna-Lena Blomqvist, Sverigedemokraterna. Och så lägger vi till Yvonne Ineteg också där på den. Och Inga Westlund också, ja. Där skrev jag fel.
Yvonne Inneteg och Inga Westlund har samma yrkande. Yttrat sig under debatten utan eget yrkande har också Thomas Bergsten gjort. Vi har också tilläggsyrkandet. Där har yrkats bifall av Ulrika Liljeberg, Centerpartiet, Mikael Kyller, Kristdemokraterna, Eva Fågelström, Centerpartiet, Lotten Kluck, Liberalerna, Karin Andersson, Centerpartiet, Ingrid Rönnblad, Socialdemokraterna. Och då frågar jag om det var korrekt sammanfattat. Ja. Då kommer jag att först ställa de här två yrkandena mot varandra, det vill säga bifall till kommunstyrelsens förslag mot avslag på punkten 1 och 2 och bifall till punkten 3 med den förändring som Socialdemokraterna föreslog. De två ställs mot varandra. Och i det fall bifall till kommunstyrelsen beslutas så kommer jag att ta upp tilläggsyrkandet, och det är då bifall mot avslag på tilläggsyrkandet. Men det blir i två steg alltså. Kan vi godkänna den propositionsordningen? Svar ja. Och då börjar jag med att fråga om kommunfullmäktige kan besluta i enlighet med kommunstyrelsens förslag. Ja. Kan kommunstyrelsen besluta i enlighet med Socialdemokraterna, Bygdepartiet och Sverigedemokraternas yrkande? Och jag finner att kommunfullmäktige beslutat i enlighet med kommunstyrelsens förslag. Votering är begärd och ska verkställas, och då gör vi så att röstar man bifall till kommunstyrelsens förslag, röstar man ja, röstar man avslag till punkten 1 och 2 och bifall till punkten 3 då enligt Socialdemokraternas förslag, så röstar man nej. Är det uppfattat? Upprop. Ulrika Liljeberg. Ja. Viktor Zachrisson. Nej. Sebastian Larsson. Ja. Mikael Kyller. Ja. Ingrid Rönnblad. Nej. Inga Westlund. Nej. Håkan Blomqvist. Nej. Karin Byström. Ja. Jimmy Karlsson. Nej. Sara Shadiari. Ja. Arno Magnusson. Lars Halvarsson. Nej. Karin Andersson. Ja. Roger Åström. Ja. Rosmarie Svanborg. Nej. Kia Rolands. Ja. Kenneth Dahlström. Ja. Yvonne Ineteg. Nej. Inger Mattsson. Nej. Jan-Olof Karlsson. Nej. Rune Bröms. Nej. Mats Stenmark. Karin Lundström. Nej. Lotten Kluck. Ja. Elisabeth Ingels. Ja. Birgitta Jansson. Nej. Per Wiman. Ja. Eva Fågelström. Ja. Per Spik. Ja. Axel Agnas Brits. Nej. Marcus Kummu. Nej. Anna-Lena Blomqvist. Nej. Roger Arvidsson. Förlåt? Ja. Kerstin Moritz. Mats Pettersson. Karin Nyström. Gunnar Feldin. Eva Kempf. Margareta Jobs. Kent Dahlqvist. PG Gregard. Mats Erkers. Eva Berglund. Nej. Lina Rut. Nej. Erik Varghans. Nej. Hans-Olof Bogren. Ja. Inga-Lill Öhman. Ja. Mats Fågelström. Ja. Per-Erik Ingels.
Ja. Då finner jag att kommunfullmäktige beslutat med röstsiffrorna 24 för bifall till kommunstyrelsens förslag mot 22 för avslag att bifalla kommunstyrelsens förslag till beslut. Tre som avstod också, ska vi säga. Vi har en reservation från Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna och Bygdepartiet och Vänsterpartiet. Det har vi noterat. Då ska vi ta upp tilläggsyrkandet och kommer där med att ställa bifall till tilläggsyrkandet mot avslag. Jag frågar först om tilläggsyrkandet kan bifallas. Ska tilläggsyrkandet avslås? Jag finner att vi bifaller tilläggsyrkandet. Då är vi framme vid ärende 4 som är svar på ett medborgarförslag avseende för detta Sjugare skolas upptagningsområde. Och jag lämnar ordet här till Mats Stenmark, Moderaterna, som får göra en kort inledning av det ärendet. Vi får be om lite tystnad i lokalen här, så tar vi och hanterar nästa ärende som är alltså ärende 4. Ärende 4. Det är alltså ett svar på medborgarförslag avseende före detta Sjugare skolas upptagningsområde. Förslagställaren vill att kommunen ska satsa på Tällbergs skola genom att de barn som tidigare tillhörde Sjugare skola ingår i Tällbergs skolas upptagningsområde och därigenom upphör att höra till Samhällsdalsskolans upptagningsområde. Och förslaget till beslut är att bifalla medborgarförslaget. Ordet är fritt. Ingen begär ordet och är vi därmed redo att gå till beslut? Kan vi också besluta i enlighet med förslaget till beslut? Svar ja. Ärende 5, inköps- och upphandlingspolicy. Mats, varsågod. Förslaget till inköps- och upphandlingspolicy för Leksands kommun är skriven för att den ska hålla över tid och sätta fokus på att målet med all upphandlingsverksamhet borde vara att åstadkomma så kallad hållbar utveckling. Verksamheten ska bedrivas effektivt med hög kompetens och gärna i samverkan med såväl externa som interna aktörer och präglas av objektivitet, affärsmässighet, ansvarstagande, mångfald och konkurrens. I grunden ska upphandlingsprocessen genomsyras av en hög etisk kompass i syfte att undvika inverkan av jäv och andra faktorer som riskerar att urholka förtroendet från allmänheten i kring hur Leksands kommun bedriver sina upphandlingar. Tack Mats. Och förslaget till beslut är att anta inköps- och upphandlingspolicyn för Leksands kommun i enlighet med förslaget. Ordet fritt. Viktor Saxisson, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för det, ordförande. Förslaget till ny upphandlingspolicy tycker jag den är väldigt bra i mångt och mycket. Det är ett stort lyft jämfört med den gamla och det dokumenten ska ersätta. Den är lättare att förstå och är den lättare att förstå så ökar chansen att den används och på det sättet så ökar vi avtalsroheten och kommunen kan spara pengar. Men det finns några förbättringsförslag och det är rätt bra formulerat kring att ta social hänsyn men också kring hur man ska kunna
ge lokala nystartade företag och ideellt drivna företag chans att delta i upphandlingar. Därför tycker jag det är ganska synd att man direkt i anslutning till de här ger en möjlighet att göra avsteg från dem. Så jag har två yrkanden, och det första är sekreterare och ordförande. Det första är på sidan 3 i policyn under rubriken med ansvarstagande menas. Så i andra punkten där skulle jag vilja att man stryker orden när det är möjligt och lämpligt. Det andra är att på sidan 3 också i policyn under rubriken med mångfald och konkurrens menas, så sätter man punkt i, nu tappar jag bort numret på punkten, men att man sätter punkt efter idéburna organisation och sen stryker resten av stycket. Det är ett bra steg framåt i grunden det här förslaget, men det går att göra lite bättre som vi. Tack. Tack så mycket, Viktor. Och Ulrika Lilleberg, Centerpartiet, varsågod. Ordförande, ledamöter, åhörare. Jag vill yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Med det sagt så kan jag ändå se fördelarna med Viktors förslag. Men jag känner att med den här nya policyn och med att det händer väldigt mycket på det här området, så tycker jag att det här är det som är rimligt just nu. Och sen att vi utvärderar och ser hur vi går vidare med den, så att säga. Men det är ändå, grunden är ju att vi vill ha fri konkurrens och att många ska kunna erbjuda sina tjänster till kommunen. Och jag tycker som sagt att det här är ett rätt riktning och att det är ett bra förslag som det är nu, men att vi är beredda att se över hur det kommer att implementeras. Ja, tack. Och Viktor Zachrisson, Socialdemokraterna igen. Varsågod. Fast det som står i förslaget till policy, det är ju vid öppna dörrar att göra avsteg ifrån de här. Det finns ingen vägledning om när, var och hur man ska bortse från den sociala hänsyn eller när man inte ska ta hänsyn till lokalt eller idéburet näringsliv. Så det är för stora möjligheter för den enskilda att göra avsteg. Hade det funnits någon typ av liksom vägledning eller exempel på när avsteg ska göras, så det hade varit ett annat. Men nu är det helt öppet. Och det kan jag inte köpa. Tack. Ja, Ulrika igen, varsågod. Alltså som sagt, det är viktigt att vi tar det i den här riktningen. Men det är ju inte så att det är laglöst land vi rör oss i på något sätt. Det här så vidöppna dörrar. Jag tycker att det här är ett bra första steg. Men jag är beredd på att vi kan titta på hur vi kan gå vidare i det här, så att säga. Så att jag vidhåller yrkandet på kommunstyrelsens förslag till beslut. Ja, tack så mycket. Och kommunstyrelsens förslag till beslut är alltså att anta inköps- och upphandlingspolicy för Leksands kommun i enlighet med förslaget. Hade vi en tilltalare? Jimmy, varsågod. Ursäkta mig. Jimmy Karlsson, Bygdepartiet. Ordförande och ledamöter. Jag tycker faktiskt att Viktor har rätt. Det gäller att vara tydlig på den här punkten så att det inte ges utrymme. Jag tycker vi ska sluta importera pannkakor från Tyskland till skolorna som ett exempel. Så att jag yrkar bifall till Viktors förslag. Tack. Tack så mycket, Jimmy. Och då tar vi Sebastian Larsson, Moderaterna. Varsågod. Jag vet inte om jag missförstod det, Jimmy, men jag vet inte om det skulle bli fler pannkakor som inte var från Tyskland om vi antog policyn så som Viktor har beskrivit den. Jag tycker att den är alldeles lagom balanserad. Den är varken för precis eller för oprecis. Så att bifall till liggande förslag. Tack så mycket. Ordet är fritt. Talarlistan är tom. Är vi redo att gå till beslut? Svar ja.
Då har vi haft följande yrkanden under debatten och vi har bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut som yrkats av Sebastian Larsson, Moderaterna, och Ulrika Liljeberg, Centerpartiet. Och vi har ett yrkande från Socialdemokraterna som jag tänker mig att vi kan tolka som ett ändringsyrkande. Om vi tar propositionsordningen att vi först... Nej, du vill inte ta ett ändringsyrkande på den utan vi ställer dem motsvarande istället. Okej. Okay. Då har vi ett alternativt yrkande då från Socialdemokraterna som hade ändringar i två formuleringar, om vi säger så då. Och det har också stötts av bygdepartiet Jimmy Karlsson. Och vi ställer de två förslagen mot varann. Kommunstyrelsens förslag till beslut mot Socialdemokraterna och bygdepartiets förslag till beslut. Och jag frågar då först om vi kan besluta i enlighet med kommunstyrelsens förslag till beslut. Ja. Kan vi besluta i enlighet med Socialdemokraterna och bygdepartiets yrkande? Ja. Och jag finner att vi beslutar i enlighet med kommunstyrelsens förslag till beslut. Votering är begärd och ska verkställas och då tar vi ordningen att vi svarar ja för kommunstyrelsens förslag till beslut och nej för Socialdemokraterna och bygdepartiets yrkande. Upprop. Ulrika Liljeberg. Viktor Zachrisson. Sebastian Larsson. Mikael Kyller. Ingrid Rundblad. Inga Westlund. Håkan Blomqvist. Karin Byström. Jimmy Karlsson. Sara Shariari. Arne Magnusson. Lars Halvarsson. Karin Andersson. Roger Åström. Rosmarie Svanborg. Kia Rolands. Kenneth Dahlström. Yvonne Ineteg. Inger Mattsson. Jan-Olof Karlsson. Rune Bröms. Mats Stenmark. Karin Lundström. Lotten Kluck. Elisabeth Ingels. Birgitta Jansson. Per Wiman. Eva Fågelström. Per Spik. Axel Agnes Brits. Nej. Marcus Kummu. Nej. Anna-Lena Blomqvist. Ja. Roger Arvidsson. Ja. Kerstin Marit. Ja. Mats Pettersson. Ja. Karin Nyström. Nej. Gunnar Fälldin. Nej. Eva Kempf. Ja. Margareta Jobs. Ja. Kent Dahlqvist. Nej. PG Gregard. Mats Erkers. Ja. Eva Berglund. Nej. Lina Rut. Ja. Siv Mattes Hjärtner. Hans-Olof Bogren. Ja. Inga-Lill Öhman. Ja. Mats Fågelström. Ja. Per-Erik Ingels. Ja.32 ja, 17 nej. Och därmed har kommunfullmäktige beslutat i enlighet med kommunstyrelsens förslag till beslut. Ärende 6 är okej, okay, en reservation från Socialdemokraterna och Bygdepartiet och Vänsterpartiet. Det är noterat. Ärende 6, val av ledamöter och ersättare till nämnder, styrelser, kommunala uppdrag och övriga förtroendeuppdrag. Här har vi två stycken val att komplettera med sen tidigare. Dels är det
En ledamot i jävsnämnden efter en tidigare avsägelse, Lena Ilar, Vänsterpartiet. Förslaget till beslut är att välja Håkan Tangen, Vänsterpartiet, till ledamot i jävsnämnden. Okej, okay. Då ändrar jag mig. Det var en ersättarplats vi ska tillsätta. Är vi överens om det? Förslaget till beslut är att vi ska välja Håkan Tangen, Vänsterpartiet, till ersättare i jävsnämnden. Kan vi besluta så? Svar ja. Nästa val är det ledamot eller ersättare då? Det gäller i alla fall den gemensamma nämnden för vuxenutbildning som vi har tillsammans med Rättviks kommun. Och det är en ledamot eller ersättare? Det är kommunfullmäktige i Leksand som väljer presidiet för den nämnden. Och Leksand har redan valt Thomas Bergsten till ordförande. Och vice ordförande ska då väljas från Rättviks kommunfullmäktige. Och då är Johan. Och nomineringen från Rättviks kommunfullmäktige är Johanna Strid. Som vice ordförande alltså? Som vice ordförande, men hon är redan ledamot. Vad bra. Kan vi besluta så? Ärende 7. Det är det nya ärendet som vi la till här. Och där har vi alltså en motion ifrån Socialdemokraterna. Och vi ska se vad vi hade för rubrik på den motionen. Det gäller bortskaffande av skrotbilar. Och nu har jag inte hunnit fråga Axel om du vill säga någonting om motionen nu. Eller om vi tar det i samband med att den besvaras. Det gör du som du vill. Ja. Då har vi idag att besluta att uppta motionen och sända den till kommunstyrelsen för beredning. Kan vi besluta så? Ja. Svar ja. Därmed har vi klarat av de punkter som vi hade på dagordningen och jag förklarar kommunfullmäktiges sammanträde för avslutat.